Hej allihopa och välkommen till Going Bananas. Idag är vi här vid Njupskärsfallet. När man kollar på det här ska man tro att man är i en frodig dal i Grand Canyon. Det är mäktigt det här. Och jag går med på att bara ta mig hit. Ser hur högt det är. Där ska man vara försiktig, inte föra för mycket ljud. Att här kan det rasa stenar.